Ja, välkomna tillbaka. Vi kör vidare med de digitala miljöerna och hur man kan använda dem i verksamheten på olika besöksmål. Och vi säger välkommen till Fredrik Nilén, Glimmingehus, som ska berätta hur ni har jobbat på Glimmingehus med digitala miljöer. Hjärtligt välkommen. Ja, tack så mycket. Ja, det har varit spännande att lyssna på alla inslagen här nu. Man blir inspirerad på alla möjliga vis att fortsätta med nya projekt. Men nu ska vi försöka först att ro i land med det projektet vi har nu på Glimmingehus. Men innan vi sätter igång och innan jag berättar om våra digitala guider så tänkte jag att jag skulle berätta lite först kring hur vi har jobbat innan vi satte igång med detta. Och som säkert många känner till med Glimmingehus så är det ju väldigt mycket visningsverksamhet. Ni ser borgen i bakgrunden här. Vi har varit väldigt tunga på just det här med att visa borgen, guidade turer. Och vi har också kört ganska mycket praktisk verksamhet. Det rör sig om verkstäder av olika slag på tema medeltid. Vi har medeltidsgrupper som kommer till oss och visar upp sig och förmedlar historia. Och vi har mycket skolverksamhet. Vi har en Skåneresa där det är tradition att skolorna här i Skåne åker och besöker Glimmingehus under våren. Så det är de sakerna som har dominerat vår verksamhet. Sen är det ju så då att som alla andra så påverkades man ju väldigt mycket av pandemin. Och den satt ju stopp för ganska mycket. Och framförallt så tyckte det vi ju det var väldigt tråkigt med det här med att inte få träffa skolklasserna som vi har gjort så mycket. Så att vi tänkte att vi måste göra någonting åt detta. Och då hade vi också möjlighet till att använda vår personal som fortsatte jobba här, säsongspersonal, fast inte det var så mycket besökare så vi hade gott om resurser. Och sen hade vi turen också att vi hade tillgång till en framtagen 3D av borgen. Och den kan jag säga, den har ju varit av mycket stor betydelse för vår verksamhet från under pandemin och fram till nu och även för då våra digitala guider som vi nu har tagit fram. Och då är det ju så här att den här 3D-modellen som vi då har, den finns tillgänglig på vår hemsida. Jag tänkte jag ska se om jag kan få till och dela den så ni kan se hur det ser ut. Nu har jag lite bilder här bara för att ni ska få lite uppfattning om vår verksamhet och så hur det brukar se ut. Så här ser ni någon skolklass som är här på besök under Skåneresan. Och vi har olika verksamheter för dem och så. Och sen på sommaren så blir det turnerspel och alla möjliga typer av evenemang. Och det är det som liksom vi utgår ifrån. Men sen har vi ju börjat då under pandemin och satsa på massa andra saker. Som att göra filmer och då nyttja den här 3D-modellen. Och den ser ut så här då. Så här kan man se borgen från utsidan. Och den här 3D-modellen har vi ju använt på, kan man säga, en rad olika sätt. Dels så har vi då under pandemin fått igång en livesändningar med skolor. Där ingår 3D-modellen då, där vi kan visa borgen för skolklasser i hela Sverige. Men sen har vi också nyttjat den i våra sittande visningar. Är man rullstolsburen och inte kan komma in i borgen så kan man ändå få en visning inom våra lokaler. Och då kan man nyttja den här 3D-modellen. Och det nämndes också här tidigare att man kan ju få massa andra fördelar på köpet. Till exempel om det nu kommer någon skolbarn som inte kan komma in i borgen och rullstolsburen. Så har vi nu med hjälp av våra digitala guider möjlighet att kunna ta del av borgens innehåll utan att man ens går in. Och jag är ganska säker på att vi kommer att komma på massa nya saker hela tiden som knyter an till den här 3D-modellen och hur vi kan nyttja den. Vi kan se, vi kan ta oss in också och se hur det ser ut inuti den. Här är en liten översikt, man kan se de olika våningarna på Glimmingehus. Och som jag tror jag sa tidigare så
ligger i den här 3D-modellen på hemsidan. Men vi kan gå in här. Så här befinner vi oss nu inuti själva borgen, i det som kallas för borgstugan. Och där finns en rad olika siffror som då kan ge lite information om vad det är för någonting som man kan se i modellen. Vi kan ta ytterligare ett ställe. Vi kan ta oss till frustugan som ser ut så här. Så det är den här vi har tillgång till då och kunna göra olika saker. Och sen så är det så då att då har vi nu under många år pratat om att vi skulle hemskt gärna vilja ha en audioguide. Men vi har prioriterat andra saker först, nya skyltar och utställningar och så. Men för några år sedan då så var vi framme till det läget att nu är det dags. Och då tänkte vi ju naturligtvis att vi skulle använda oss av den här 3D-modellen i en kombination med inlästa texter. Och den här audioguiden eller de här digitala guiderna består av nu en rad olika delar. Dels så innehåller den den här 3D-modellen som ni fick se här. Där man kan förflytta sig från rum till rum. Gå från rum till rum eller till och med hoppa från ett rum till nästa. Det finns 3D-visualisering av enskilda rum. Alltså det består då av att vi har försökt att rekonstruera inredning och så i två rum. Jag återkommer till det strax. Sen har vi också detaljer då inne i guiden där man kan läsa faktatexter och se bilder. Samma som nu finns i 3D-modellen finns ju också då i den här audioguiden. Och sen finns det då möjlighet att lyssna på olika personer som har läst in texter om Glimmingehus. Och där har vi massa olika språk, inklusive teckenspråk. Och det finns också inslag med dramatisering. Och sen finns det slutligen också en syntolkning i den här audioguiden. Där man kan få beskrivet de olika rummen man kommer in i. Så det är ganska mycket som ingår i det här. Och det här är i princip så består det av en platta. En surfplatta som man får låna av oss. Och hörlurar. Och sen så kan man då gå runt på området och ta del av allt detta då. Och syftet med att vi skulle ha detta då, det var för att vi har ju många besökare som kommer till oss som inte kan svenska. Och det rör sig framförallt om kanske tyska och danska då. Och vi har under högsäsong i juli månad mycket visningar, en gång i timmen. Så där är inga problem. Men resten av året så är det ganska fattigt på just visningar. Det kommer inte tillräckligt mycket besök för det ska vara lönt med att ha många visningar. Men det kommer ändå besökare som är mycket intresserade av Glimmingehus. Så där finns ju ett av behoven så att säga. Och sen har det ju också varit så att vi vill öka tillgängligheten. Vi har jobbat med tillgänglighet på olika sätt tidigare men nu vill vi ytterligare fördjupa detta genom den här. Och den stora satsningen får man väl säga, det är väl då att vi har... Man kan ju då välja, när man går in och använder den här audioguiden, så kan man välja engelska, tyska, danska eller svenska. Det som man också kan välja till, det är teckenspråk. Och där har vi haft en kontakt sedan tidigare som vi har använt i olika tillfällen för att kunna tillgängliggöra Glimmingehus. Och det blev rätt så ambitiöst upplagt där vi spelade in filmer och personen i fråga som gör teckenspråk har också klätt upp sig i olika historiska dräkter och så. Så jag tyckte det blev väldigt bra. Så det är det kan man säga som ingår i den här digitala guiden. Och vi har bara provtestat det hela nu till viss del under processen att ta fram det hela. Men det finns ju mycket att ta del av hur det här kommer att fungera nu när vår högsäsong sätter igång på allvar.
Och ja, det ska bli mycket spännande, för nu blir det ju lite mer volym i det hela. Det kommer ju tusentals besökare till oss här nu till sommaren, hur det här kommer att fungera. Jag tänkte också nämna någonting om processen kring det hela, när vi tog fram det hela. Och då är det så att vi har ju 3D-modellen, där har vi ju fått hjälp av kollegorna i Visby på Riksantikvarieämbetet, och det har också varit firmor utifrån som har varit involverade i detta. Jo, jag var väl inne på det här med processen, och en mycket spännande del i processen, det var det här med att rekonstruera delar av innehållet i borgen, för det vill vi hemskt gärna ha med i den här audioguiden och i modellen, så att man kunde kika på det. Många av våra besökare kommer till borgen och konstaterar att den är tom, men vi har ju ingen inredning, det finns inga möbler kvar från medeltiden. Så vi tänkte, nu tar vi chansen till detta. Och det var väldigt intressant, för att dels är det mycket jobb att ta fram vad ska man säga, fakta till kring hur en sån rekonstruktion ska göras. Och sen hade vi själv ingen större erfarenhet av det, att göra en sån här digital variant. Men nu hade vi ju samarbetspartner som med interaktionsdesigner och 3D-designer och så, som var med och byggde det till oss. Men vi kommer rätt så snabbt fram till att en inredning i en borg på medeltiden, och där det är rika människor som bor, där finns det mycket textilier. Och jag fick ganska omgående snabbt lära mig att textilier är något av det svåraste som finns att tillverka digitalt. Så vi fick ju istället snabbt och lätt gå över till att nyttja de sådana assets, tillgångar som redan finns nu, och försöka få fram saker som fungerade i ett medeltida sammanhang. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig det, för jag hade en annan bild framför mig, och jag tänkte att de här rekonstruktionerna skulle se ut. Men med förutsättningarna hur det blev, så är jag också ändå väldigt nöjd. Och nu kan man alltså i den här 3D-modellen få en hint om hur miljöerna kan ha sett ut inuti borgen när det har varit människor igång där, bland annat i köket och i stora salen. Så det var en sån här spännande del i det hela, där vi fick lära oss ganska mycket. Det har också varit genomgående i vår process här nu, att i flera delar av det här så har vi hemskt gärna vilja göra saker själv för att lära oss. Det var någonting som vi liksom fick mer smak för under pandemin, där vi försökte göra mycket av våra satsningar på egen hand. Men det blev kanske inte lika bra, men vi lär oss jättemycket, och i framtida projekt så är det bra att ha den grundkunskapen när man sen går in och gör samarbete tillsammans med annat folk som kan de sakerna bättre, så att säga. Och även här var det så. Så nu känns det som att vi har börjat bygga upp en lite erfarenhet kring detta, och det är spännande att se vad vi gör i framtiden. Just nu ska vi helt enkelt använda de här audioguiderna här på Glimminghus fullt ut och se vad våra besökare tycker och tänker om det hela. Jag hade tänkt att jag skulle försöka visa hur den här appen då, som ligger på den här surfplattan, och visa er exakt hur den ser ut och så, men jag lyckades inte, trots jag fick hjälp av alla kollegor och så, att kunna dela detta här på via Zoom, så det misslyckades jag med. Så ni får väl helt enkelt sen dyka upp på Glimminghus och ta del av detta här på plats. Det tänkte jag väl vara presentationen, men sen har du säkert dykt upp en rad olika frågor och funderingar. Ska vi se vad som finns här? Ska vi ta och ta frågor nu då? Det låter som en god idé. Jag tänkte faktiskt, utifrån att du säger att det inte gick att dela, så vi har faktiskt en poll där som kan ansluta lite grann till det du säger, att vi måste komma och besöka på plats och testa det. Så att vi kan väl fråga ni som lyssnar, hur många har varit i Glimmingehus? Och där har vi lite fler frågor också, om ni har jobbat med audio- och medieguider, eller om du brukar lyssna, använda audioguider. Så att vi börjar lite grann med det. Och mens svaren här rullar in, det är ytterligare, vi har massvis med frågor här. Så. Och syntolkning också. Så, där har jag lämnat mitt svar, så får vi ser här att det kommer in svar. Tack så jättemycket
Vi har en del frågor, så vi kan börja med dem medan vi väntar på att pollen blir klar. Du pratade lite grann om hjälp inom Riksantikvarieämbetet för att utveckla den här audioguiden, men också att ni har jobbat med lite andra. Så där finns en fråga vilka ni har samarbetat med kring den här audioguiden. Ja, företaget heter ju Spree, som är de som har hjälpt oss med att bygga den här appen som då innefattar alla de här delarna som jag nämnde här under presentationen. Så det är de, och det är också personal därifrån som jag samarbetar med kring när det gäller just att rekonstruera de här miljöerna som köket och stora salen. Så det är först och främst de som hjälper till. Sen har det ju varit så att det här har ju framförallt den här 3D-modellen, den har liksom hela tiden utvecklats och fått mer och mer innehåll. Så vi hade ett projekt som vi lyckades få i land med hjälp av praktikanter som var väldigt involverade och fyllde det med massa texter och bilder och så vidare. Och som nu också finns tillgängliga då i den här audioguiden, den här plattan. Så att det som vi har funderat och pratat om ibland är att vi kanske har för mycket. Det är väldigt mycket innehåll. Samtidigt så tror jag också det att då kanske det kan finnas anledning att när man kommer tillbaka nästa gång till Glimminghus igen så är det något mer att upptäcka. Täcka i den där audioguiden som man inte upptäckte förra gången. En annan fråga. Vilka har ni inspirerats eller tittat på andra liknande produktioner när ni har omvärldsbevakat inför det här arbetet? Hade ni några inspirationskällor? Ja, det är klart att vi har haft. Man har ju sett massa olika saker genom åren. Jag kan inte peka ut någon specifik på det viset. Det kan jag inte göra. Men det här med att just få rekonstruerade miljöer och så, det har man ju sett på många olika ställen. Så det, och att vi gör det är absolut inget nytt. Det har man hållit på med ganska länge. Så jag kan inte nämna någon sådär specifik. Men därmed kan jag nämna en annan sak. Det här med att göra de här digitala rekonstruktionerna och inredningarna har lett oss vidare själv till att faktiskt söka ro i land en annan plan. Och det är att helt enkelt inreda ett rum på riktigt. Och när man har pysslat med det här med att få se framför sig hur rummen kan se ut rent digitalt med inredning, så blir man inspirerad och vill kunna göra det rent fysiskt också. Så där har vi faktiskt bestämt oss att det ska vi göra. Så det kommer bli ett fleraårigt projekt där vi har valt ut ett rum som ska fyllas med möblering. Det här kommer att ta lång tid, men eftersom intresset för det här är ganska stort så ser vi verkligen fram emot att vi kan jobba med det också. Toppen. Och det är så underbart. Chatten lever för fullt och ni hjälper varandra här också. Då ska vi se, men vi hade en fråga här, en mer allmän. När ni gör den här typen av 360-visningar eller 3D-visningar, hur mycket av grundmaterialet, alltså du pratade om att ni har stoppat in en massa innehåll. Hur anpassas det till andra lösningar eller ligger liksom det låst i den här plattformen? Ja, det kan man säga att det är först och främst, vi har hela tiden haft i bakgrunden att det är ju en audioguide vi har varit ute efter. Det är liksom grunden i alltihopa. Sen blev det ju så att vi också haft tillgång till den här 3D:n över Glimminghus. Men som det ser ut just nu så är det en app som används på våra utlåningsbara surfplattor. Sen får vi se om vi om några år längre fram bestämmer oss för att göra det mer tillgängligt så, men nu är det den som gäller hittills. Så vi har inte inom den närmaste tiden några planer på att gå vidare och göra den tillgänglig på flera ställen. Vi har funderat på att även ha den här på hemsidan och så, men där är en hel del jobb med att anpassa det för det, så det kommer vi inte göra den närmaste tiden. Ja, jag titta nu på Titta på mig. Lena, har du, vi får grilla på i växelvis här. Ja. De här livesändningarna som du sa att ni gjorde under pandemin med 3D-modellen. Hur fungerade det? Ja, alltså, de pågår ju fortfarande. Och det har
det har ju blivit en ny del i vår skolverksamhet kan man säga. Och det funkar så att man bokar in en medeltidslektion, gör en bokning hos oss, så var det en timme. Och i den sändningen så får man ta del av 3D, så vi går runt i själva borgmodellen så eleverna i sitt klassrum kan se hur det ser ut in i borgen. Och sen har vi några filmer som vi också har spelat in som man får titta på. Så har vi en allmän frågestund också under tiden och i slutet om medeltid så att säga. Och det här är någon verksamhet som vi liksom kanske inte har, det har vi inte haft alls tidigare. Så det här har ju ändrat ganska mycket i vår skolverksamhet. Så plötsligt så når vi ut i hela Sverige på ett annat vis än vi har kunnat tidigare. Och det är ju återigen den här 3D-modellen. Hade vi inte haft den så hade vi nog kanske inte haft en lika bra program att erbjuda. För det är ju liksom häftigt att kunna kliva in i borgen fast man sitter uppe i Umeå eller var nu är någonstans. Det tycker jag både som en själv som visar och barnen som får se. Du sa att ni har en medeltidslektion. Är det pedagogiskt program knutet pappers, alltså frågeställningar och efterarbete och förarbete sånt till det med? Det kommer vi säkert ha i framtiden. Men just nu så är det själva sändningen som är det väsentliga. Man får en bokningsbekräftelse hur man kan förbereda sig lite grann och så. Vi har ju filmer som ligger på vår hemsida som man kan kika på tidigare också. Lite. Men inte så värst mycket material än så länge. Så det är nästa steg att vidareutveckla det. Och så hoppas jag också att det är många som väljer att göra en sån här lektion innan man kommer till oss sen. Rent fysiskt. För de här i Skåne så att säga så kommer man ju även i fortsättning att göra fysiska besök hos oss. Och det vore ju kul om man kunde kombinera de grejerna, att man borde ta en lektion och sen komma till oss senare. Det är kanske inte aktuellt från skola i Göteborg eller Stockholm, men i Skåne kan det ju vara det. Det beror på. Ja. Det fortsätter med frågor i chatten, förstår jag? Ja, det är bara kör på här. Och vi har också publiken. Och vi har ju också ställt några pollfrågor till er. Så vi tänkte, vi ska ju visa er svaren också så att ni får se vad vi svarade. Har du besökt Glimmingehus? Ja, men det ser ju ut som att det är många som har det på sin bucket list för sommaren. Har du själv eller din organisation arbetat med audioguider? Ja, men det är väl inte så förvånande att ganska många har gjort det. Brukar du som besökare lyssna och använda audioguider? Jag är förvånad, för jag kan ju tala om att jag själv ligger i nej-svaret. Jag går alltid förbi dem, men jag kanske kan bli övertygad. Och har ni arbetat med syntolkning? Där kan man ju se att det är något som jag tror många skulle behöva titta lite mer på. Toppen, tack så jättemycket för svaren. Vi ska se, vi har lite mer frågor kring den här 3D-modellen. Vem hjälpte er med den? Vi har ju haft att ni jobbade med Spree och sen också väldigt mycket med utställningsverkstaden tror jag i Riksantikvarieämbetet. Men uppdateringar och annat, finns det någonting att tillägga kring den? Om jag fattade rätt, vem det är som har byggt själva 3D-modellen åt oss? Det var det som var själva frågan, eller? Det är frågan. Vem hjälper? Ja, just det. Jag får nästan, det har gått så många år nu. Minns du liksom, Viktor, kommer du ihåg exakt vilka det var som var med där i inlämningsstadiet som inte var från myndigheten själv? Då ska vi se, vi har ett svar här från Jonas, Virtual Sweden, som är nästa talare. Kan det vara du som skriver till med den? Det är jag, skriver han. Ja, ja precis. Det är underbar chatt. Det är som kan inte bli bättre. Du har gjort interiören. Jag har en fråga där också kring den här 3D-modellen. För som, nu måste jag bara scrolla uppåt i chatten, ni är så snabba. Där, Matilda, kan 3D-modellen även användas som arbetsverktyg? För nu är det ju mycket mot skola och besökare, men om man ska utvärdera underhåll eller någonting annat kring själva byggnaden, kan den användas som ett arbetsverktyg för annat? Alltså det som nämndes tidigare här, det här med att man kan ska vi se här. Vilken det var väl den mapp där
som fungerar lite grann, att man kunde förbereda sig inför sitt besök. Och vår 3D-modell fungerar ju på samma vis. Så har man en skolklass med lite speciella behov som måste ha sett miljön tidigare, så är det ju definitivt en resurs att ta del av. Och nu är det så att själva den här audioguiden är inte tillgänglig på vår hemsida, men 3D-modellen är. Och den ser ju till stora delar likadan ut. Så att där ser vi en sån här fördel. Och sen nämnde jag ju också det att vi nyttjar också den 3D-modellen i samband med våra sittande visningar som vi har i en separat lokal intill borgen. Och jag kan tänka mig att det finns många, många fler funktioner som den kommer att fylla framåt. Det är väldigt enkelt när man har en hantverkare på besök, när vi skulle lyfta in skyltar i borgen, och de var ganska tunga, så behövde jag beskriva hur trapporna såg ut. Och då gick vi in och tittade i 3D-modellen, så kunde han se direkt var de våra ställena var när han skulle lyfta upp de här grejerna. Så att det dyker upp hela tiden saker som man kan nyttja den här. Så jag fattar inte riktigt hur vi klarar oss, och vi klarade oss utan den här tidigare. Den är mycket nödvändig i vår verksamhet nu för tiden. Ja, vad underbart att höra. En fråga från Eva. Skulle man kunna få tillgång till appen, köpa eller få den för att använda och 3D-modellen och audion även från skolan? Jag antar att det handlar om att om man inte besöker, kan man få tillgång till den och använda den i skolan? Inte som det ser ut just nu, nej, utan då är det den här 3D-modellen som vi har på hemsidan. Och den innehåller ju ganska mycket den också. Det som inte finns med då och där, det är de här inlästa delarna så att säga. Men mycket av modellinnehållet finns ju där. Men nej, de är inte audioguiderna eller den här appen är inte tillgänglig som det ser ut just nu för skolor att använda hemma till mig. Utan det är 3D-modellen som finns. Mm, det är det. Då hade vi en fråga från publiken. Jag tror vi får mötas här uppe vid Pia kanske. Du ska ju komma in i bild, Nikolas. Ja, det tycker jag. Ja, vad spännande att höra om det här. Jag har fått svar på ganska många frågor redan, men lite nördig fråga bara så där. Interiördelarna där, är de laserskannare eller har ni kört foto på det? Ja, de tekniska bitarna är jag inte alls duktig på, men vi har redan fått svar tidigare från Jonas, och här kom det igen, fotogrammetri. Ja, okej, bra. Ja. Den 3D-modellen som finns tillgänglig på hemsidan, ligger den på Sketchfab eller? Japp. Ja. Okej, okay. Tack. Mm. Ja. Så sa du, Henrik som pratade förut, han sa ju det är bara att testa på. Och det gör ni också, har jag förstått då, att ni vill köra mycket själva. Är det svårt att uppdatera de här faktarutorna och så själv? Nej, det är det inte, utan det kan vi göra om vi önskar att det dyker upp synpunkter, det där har ni missat och så. Så att det kan vi uppdatera när det gäller texter och så, det går bra. Och det är väl nästan en förutsättning också att man kan göra det, för annars så blir det väl kanske lite svårt. Man inte är låst av någon annan. Mm. Finns det planer på ännu mer vidareutveckling? Eller är ni... Ja, nu är det väl så att vi vill gärna testa det här i större skala. Och det får vi ju möjlighet nu när säsongen sätter igång. Om påsk och framåt så kommer det ju betydligt mycket mer besökare än under vår testperiod som vi hade under hösten. Då hade vi ju inte så mycket besökare. Men det får vi nu. Så att har vi missat saker... saker som är konstiga och så vidare, så kommer vi få veta det nu under sommaren. Det kan jag vara ganska säker på, även om vi har testat en hel del redan tidigare för att de största missar. Ni lånar ut? Vi kommer ha, som det ser ut just nu, kommer vi ha 20 stycken. Bokar man dem i förväg då? Det kan man inte göra i förväg, men när man kommer till oss så får man boka en på plats. Sen är det ju även den här hur de kommer att fungera, hur mycket som kommer att vara utlånat och så. Det får vara en lärprocess för vår del, för vi har inte haft den här typen av audioguider tidigare. Så att,
Och vi tror också att de kommer att fylla sin funktion under början på säsongen och slutet på säsongen. För sen när vi kommer upp i högsäsong i juli så har vi ju väldigt mycket visningar och också även på tyska och på engelska. Så att jag tror att behovet kommer att ligga framförallt under försäsong och eftersäsong. Det är vad jag gissar. Vi får väl ta en uppdatering nästa år då och se hur vi... Mm. Ja, jag tänkte, vi har ju haft frågor tidigare på de tidigare presentationerna kring lite grann tid och kostnad. Mm. Har vi frågat dig, Fredrik, om den? Har vi Nej, inte. Den har nog inte kommit. Jag tänkte att den säkert kommer. Jag var tvungen till att kolla med de som har haft hand om ekonomin och så, hur det ligger. För jag tänkte att den kommer förr eller senare, den här frågan. Hela kalaset har väl gått på strax över 1 miljon. Och då är det ju liksom all teknik, alla inläsningar, alla översättningar, bygga av den här visualiseringen eller inredningen och så vidare. Så att sen finns det vissa saker som inte har innefattats i den summan, men det är vad det har kostat i alla fall. Och i tid, det kanske ni inte har räknat, utan för jag förstår, det började under pandemin, eller? Ja, det har växt lite organiskt så att säga. Så det har gått åt ganska många timmar. Och sen tror jag, möjligtvis som nu när vi har gjort en del saker själva också bara för att vi ska lära oss, så kanske det har gått några extra timmar än vad det hade kunnat behöva. Men samtidigt har vi ju fått möjlighet att bygga upp en erfarenhet kring detta, och det tycker vi är ganska värdefullt. Har du några praktiska visdomsord till de som vill börja med audioguider eller 3D? Ja, alltså det retar mig att jag inte tänkte på det när vi skulle bygga den här rekonstruerade delen i modellen, köket och stora salen, så skulle jag ha haft ett samtal med interaktions- och 3D-designern i tidigt skede, så vi visste vilka förutsättningar jag hade och vilka förutsättningar de hade, och då hade vi sluppit en del missuppfattningar. Och det är samma sak när man... Den erfarenheten har jag sedan tidigare också när man samarbetar kring med illustratörer och så vidare. Att ju tidigare man har en bra diskussion kring vad man vill uppnå, desto bättre är det. Så man inte väntar för länge med det, för då får man överraskningar som man kanske inte var beredd på. Så det är en sån här lärosak för min del i alla fall som jag har lärt mig. Och det, kanske andra kan känna sig igen i det också, misstänker jag. Mm. Man talar samma språk helt enkelt i tidigt skede. Mm, precis, så ta god tid på sig. Jag ska säga det att vi har fler frågor i chatten, men Fredrik, du får fortsätta att kommunicera där, för jag tror att vi behöver gå över till nästa programpunkt nu. Det ska jag göra. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Fredrik. Ja.